har ju en ny kille med oss idag här, Lukas. Jag tror att det blev något misstag. Vad hade du förväntat dig? Ja, en god dag, Moniz. Checkst du das nicht? Sie braucht mich. Ach so, du brauchst niemanden, oder was? Du hast getrieben. Hur känner du nu, Markus, inför det som hände den här eftermiddagen? Ta honom till dig. Savesi. Varför Bine? Hi, Mike.